Nu ska vi se här. Nej, han VH'ar. Jävlar vad han VH'ar. Ja, med reportar då. Vad är det han gjort det? Vilken vet, de han står och... rosa, eller? Ja. De står och kollar på mig, även fast han inte ser mig. Nu ska vi se här. Åh, vad han cheatade. Jävlar vad han cheatade. Alltså,